Välkommen till VMEC Academy. Nu ska vi gå igenom lite kalibrering och det hittar ni under aggregat och mätning. Och första sidan här om man har en datakabel då, vilket vi inte har idag. Fin justering av diametern, fin kalibrering. Längder. Här har vi då valt att separera rotstock och övriga stockar. Och grundkurva på diametern. Och lite olika inställningar då på hur man vill att det ska kalibreras. Och här har vi då valt bort då per träslag diameter och även längd. Och gör man då så får man välja då vilket trädslag, och vi väljer då gran som kalibreringsträd. Och det har vi gjort då både på längd och diameter. Och sen har vi då separerat rotstockar och övriga stockar. Och sen har vi då maxavvikelse 2 cm på diametern och 15 cm då på längden. Kan man ställa upp och ner beroende på om man kör med datakabel då. Blir då avvikelsen för stor, då kommer man inte att godta det. Grundkurva. Om man då skulle få ett haveri då på att få byta diametern klockan, så kan man behöva göra om grundkurvan. Och vad man gör då helt enkelt är att man börjar med att öppna. Om man kör ut några stockar som är, dels här då har de gjort en som är 25 cm, en 20, en som är 15,5, en som är 10 och en 50. Och man börjar med att öppna den där. Det där är max öppnat läge. Det är 0 pulser. Och sen trycker man på plus. Och sen greppar man en stock då, som vi inte har nu, men en stock som vi har lagt fram och mätt så vi vet är 25 cm. Och får då 43 pulser. Och så vidare. Så man lägger in då nya poster helt enkelt. Och ända ner till stängt läge. Det där är max stängt läge. 3,5 cm. Och den här grundkurvan är viktig. Att den är dels att man får den jämn och fin, och man vill få så nära som möjligt verkligheten. Så att man max är 5-10 mm ifrån max i det verkliga värdet då. När man har gjort den här grundkurvan så kör man då några trän och kör flera trän då, så man får en bättre tendens, dels på längd och diametern. Och sen finkalibrerar man på den här sidan. Och då får man ju då gå in då, är man i närheten av 10 cm och man märker att han är antingen för mycket eller för lite, så ger man den ett negativt värde alternativt ett positivt värde. Visar han då att han är 95 i verkligheten, fast visar han då 95 i verkligheten fast han visar 100 i skärmen, så får man igen ett positivt värde. Och när man ska kalibrera längden, kör ut de stockarna då på en 5 meter. Ta gärna lite längre stockar då. Och kör gärna lite flera. Och som sagt, här har vi då separerat rotstock och övriga stockar. Så att man får
ett snitt och ser att det inte fallerar bara på en stock, utan att det blir en tendens att det är åt rätt håll.